Pelain, Nikomer inte höra eran, så ni får prata hur mycket ni vill, därför ni kommer inte få höra rösten. Bara min röst kommer ni att höra på genomgångarna, inte andras röst. Okej, så geometri pratar vi om för kapitel 3. Hela kapitel 3 handlar om geometri. Vad är det på ert språk? Vi börjar med persiska, farsi. Vad är geometri på ert språk? Aha. Okej, vi går till arabiska. Är det någon som kan säga vad är det på arabiska? Geometri. Ingen som vet? Ni får... Nej, okej, ni får översätta den. Vadå? Okej, handesi. Okej, säger Manal och Faro. Okej, så geo betyder jorden. Så ni har kanske lärt många som heter geo egentligen. Geologi, geografi till exempel. Det handlar hela tiden hur man studerar om jorden. Men geometri handlar om att mäta jorden. Alltså vi mäter jorden. Så vi kommer att titta på olika figurer som handlar om att mäta jorden. Därför att geometri började i Egypten. Varför det? Därför att i Nilen delta. Vet ni vad Nilen var? Ja. I Nilen delta. Varje gång det regnar så mycket så blir det en annan situation. Och sen när det är torr säsong så det kommer andra, det kommer bli översvämmad. Så måste man mäta varje gång. Varje år man måste mäta. Så geometri, och det är ju väldigt, väldigt svårt att mäta. Och man har inget sätt, rätt sätt att göra det. Så det är därför att den utvecklade geometri i Egypten. Okej? Frågor hittills. Ingen? Nej. Så vi ska titta på de några ord nu som vi har tittat, som jag har läst innan. Linje. Linje. Man måste ha linje. Ett linje är inget ände på båda. Det spelar ingen roll hur det ser ut, så länge det är inget ände på båda. Det är en linje. Fråga. Nej. Stråle. Den stråle är bara en sida som inget ände. Det finns början, men det finns ingen slut. Det där som är stråle. Okej? Så stråle kan se ut så här också, men det måste ha någon början. Så om ni har kollat kanske sån här vattenfontän. Jag är säker att ni har sånt i Syrien, i Iran eller i Afghanistan. Det finns sån här vatten som sprutar ut i himlen så sen kommer tillbaka till poolen. Det är den som är stråle, vattenstråle heter det. Det finns början. Och sen vi har sträcka. Det finns början och det finns slutet.
Och man kallar den sträckan mellan A och B. Till exempel sträckan mellan Smålandsstenar och Gislaved. Då det finns början och det finns slutet. Så jag hoppas att ni har förstått skillnaden av dessa. Dessa begrepp. Frågor? Ja? Nej, precis. Ja, det är bra. Det är den som är linjen. Nu ska vi titta på det nästa som de har. Vi har enheter för längd. Enhet för längd. I Sverige, det finns olika enheter för längd. Men jag tror jag har läst ju om arabiska lite nu. Så jag tror även på arabiska man använder enhet för längd är meter. Jag vet inte, i Afghanistan använder ni också meter? Mm, precis, så ni är medvetna om den. Att det standard för enhet för längd i Sverige är meter. Okay? Så vi kan säga så här att jag har en meter här. Och det finns som heter prefix. Ni som läser svenska, vad betyder prefix? Eller vad är det på ert språk? Prefix. Är det någon som kan bara ropa ut vad det betyder prefix på ert språk? Va? Ektisar. Okej, sar, ektisar. Okej, på persiska, vad är det? Aha, okej. Så ni fattar vad det innebär. Prefix är inte ett ord. Det är den som ni sätter i ett rotord. Till exempel, jag har en ord som heter van. Jag är van med någonting. Men om jag är inte van med den så sätter jag med ordet o. Så ovan, jag är inte van med någonting. Eller om jag har vän. Jag är kompis med någon. Vi gillar varandra, men om jag inte är kompis med någon. Ovän. Det är den som är prefix, fattar ni? Man lägger någonting så att det ändrar vad det betyder. Före rotordet. Alla fattar? Okej. Okay. Förlängd. Vi har också prefix. Det heter kilo. Kilo. Och vi har på den här sidan, vi har deci. Det här centi. Och vi har milli. Det räcker till milli. Så det här är vår standard meter. Är ni med? När vi sätter kilo i meter, det betyder 1000 eller 10,1000. Det här är bit. Är ni med? Ja, så om jag säger 5 kilometer, det betyder 5000 meter. Okay. Deci däremot betyder en tiondel. En tiondel av en meter. Så till exempel jag säger en decimeter. Decimeter. Det är samma sak som en tiondel av meter. Eller 0,1 av meter. Alla fattar det? Okay. Och centi, ni kanske har hört om cent redan.
ni som åker inom Europa så vet vi ni att ni har 100 cent är en euro. Okay? Så det här är hundradel. Eller 0,01. Och milli, det kommer från tusen, så det är ett tusendel. Eller 0,001. Fråga om detta. Yes. Det är jättebra. Vi kommer att använda dessa. Det finns en till som vi använder här, mil, men det är speciellt. Det är 10 kilometer. Okay? Men det är ingen prefix om man säger så. Vi ska prata bara om prefix. Så vi ska titta här nu. Så om jag säger här nu, jag har 50 meter. Hur många är det i decimeter, centimeter, millimeter och kilometer? Mm. Så ska vi titta. Om jag har en meter. Då har jag, i deci betyder att jag har bara en tiondel. Varje meter delar jag den i tio. Så jag måste ha 10 decimeter. Alla fattar det? Mm. Ser ni mig när jag... När jag pratar. Okej. Här. Jag har en... någonting här. Ser ni den här linjal som jag har? Okej. Men de som ser mig. Så det här är en halv... jag vet inte. Det här är en halv liter. Halv meter. Men om jag ska titta här, 10 centimeter, så är 10 centimeter är en decimeter. Så här nu i slutet, jag har bara 50 decimeter. Och det är ju en halv meter. Så om jag har 50 till, så det är ju en meter. Okay? Så det är 10 decimeter. Och jag har 100 centimeter. Alla fattar? Mm. Och jag har 1000 millimeter. Om jag ska titta på kilometer däremot, det är 0,001 kilometer. Därför att på en kilometer det finns 1000 meter. Så om jag har bara en meter, jag har bara ett tusendel av kilometer. Okej. Okay. Jag ska, innan vi går till den här nu, den här frågan, så jag ska, den som jag brukar använda, jag använder den här, en meter, där, det är meter. Och jag har kilometer här. Och jag har mil här. Det är kanske lite mycket bättre om jag ska använda den här. Och jag har decimeter här. Centimeter här. Och sen millimeter. Okay. När man ska omvandla till mindre. Så multiplicerar man. Så om jag skulle omvandla från meter till decimeter, jag multiplicerar den med 10. Till decimeter, så multiplicerar jag igen med 10.
nej, centimeter menar jag, och till millimeter multiplicerar jag med 10. Så även här multiplicerar jag med 10. Men här är det ett annat. Multiplicerar jag istället med 1000. Därför att kilometer är ju 1000. Jag ska ge ett exempel nu. Så till exempel jag ska ha 2 mil i kilometer. Hur många mil är det? Hur många kilometer är det? 20. Så vi multiplicerar 2 multiplicerar med 10. Okej? Så om jag har däremot 5 decimeter, hur många centimeter är det? Hur många centimeter är det? Så har vi 5 gånger 10. Men hur många millimeter är det? Varför det? Vi har från decimeter till millimeter så är 10 gånger 10. Så vi har 5 gånger 10 gånger 10. Alla fattar det? Vi ska från decimeter till millimeter. Så vi har 2 stycken 10 där som ni ser. Så det måste vara gånger 10 gånger 10. Okej? Men om vi skulle omvandla från mindre till större enhet, vi dividerar istället. Kisma. Nej, vi dividerar. Dividerar med 10. Det här är väldigt speciellt. Kilometer. Vi dividerar med 1000. Och sen dividera med 10 igen. Okej, så om jag säger att vi har 900 centimeter, vad är det i meter? Och vad är det i decimeter? Och vad är det i millimeter? Millimeter. Så, ska vi titta? Vi har centimeter hela tiden just nu. Vi måste titta på centimeter hela tiden just nu. Det är vår. Okay. Vi ska först till millimeter. Vad gör vi när vi ska till? Vi ska först. Menar du till meter? Du går till meter direkt. Okej, vi tar den. Så har vi 900 multiplicerar med 10 multiplicerar med 10. Dividerar med förlåt. Vi skulle göra. Så vi dividerar med 10 och sen dividerar vi igen med 10. Så vad blir det? 9 meter. Vad bra. Och sen om vi ska till decimeter, det bara med 10. Så har vi 90 decimeter. Men om vi ska till millimeter, vad gör vi då? Precis, vi multiplicerar istället med 10. Så får vi 9000 millimeter. Alla fattar det nu, hur man använder den här. Okej. Och ni måste kunna den här utan till. Därför ni kommer inte få någon hjälp sen. Så ni måste fota det nu. Och sen lägga in i hjärnan. Så att ni kommer ihåg sen. Det nästa som jag ska gå igenom är skala.
Okay. Hoppas att några av er kommer ihåg det. Ni som har haft mig förra terminen, så ni hoppas att ni kommer ihåg om skala. Skala pratar vi om bilden, punkt, verkligheten. Det är den hela tiden. Okay. Skala använder vi ofta när vi vill bilda någonting. Okay. Till exempel en karta. Om vi vill bilda landet, till exempel Sverige, så använder vi karta. Och så finns det under kartan hela tiden vad är skala. Och oftast skriver man bilden, punkt, punkt, verkligheten. Okay. Om det ser ut så här. Jag har bilden och verkligheten. Om det ser ut så här. 1, punkt, punkt, x. Alltså x vilket tal som helst. Då är det här förminskad. Alltså bilden är liten och verkligheten är stor. Så vi har förminskad verkligheten. Men om den ser ut så här. 1. Då är det här förstorad. Det betyder att bilden är större än verkligheten. Hur hittar vi dessa? Om ni tittar på bio till exempel, går på bio och tittar på bioduken, så det är jättestora människor. Så har man förstorat den. Men förminskar man till exempel, tar ni selfie, så om ni tittar bara med mobiltelefon, så det, ni har förminskat er genom att ni tog selfie. Alla fattar det? Okej. Okay. Ja. Så om jag har den här stolpe. Om jag har en stolpe här. Och jag har den här 20. Det här är bilden. Och det här är verkligheten. Det här är 2. Ja, bilden. Ja, bild. Yes. Bild. Verklighet. Du är en verklighet. Du är verklig. Det är verklig. Alla fattar det? Ja. Bilden och verkligheten. Är det någon som har ni lekt någon gång sådana här små bilar eller Barbie eller någonting sånt? Är det någon som har lekt med Barbie? Barbie dolls. Okej. Okay. De är inte riktiga, eller hur? De är bild av verkligheten. Egentligen inte, men vi säger så. De är bild av verkligheten. Är ni med? Okej. Okay. Det är den som vi ska titta nu. Så vad är det här för skala? Så vi har sagt innan, det ska vara bilden. Och det är verkligheten. Och bilden är 20. Jag skriver centimeter där och centimeter där. 20. Och det här är 2. Okej. Och om ni ser här nu är att bilden är större än verkligheten. Så den är förstorad. Så hur stor är den i verkligheten egentligen, vad är skalan? Så skalan, om jag skulle dividera den här 2, varför måste jag dividera den med 2? Är det någon som kan? Ja, precis. Vi vill ha 1 där, som ni har sett där. När man skriver skalan, man skriver en av dem i alla fall är 1 hela tiden. Den andra får inte vara 1. Förutom om det är exakt samma kopia.
and Edgar Otillo. So Skålenford and Herrestolpe are Sjögi och Anna Tio och ett. Det betyder att det 10 centimeter, varje 10 centimeter på bilden, det är en centimeter på i verkligheten. Och det här använder man när man vill visa till exempel insekter, till exempel, man använder dessa. Förstorar man. Okay. Jag har här verkligheten och här är bilden. Den här är 30 centimeter och den här är 2 centimeter fortfarande. Okej, vad är skalan på den? Så gör vi så här. Vi måste tänka hela tiden att bilden först och verkligheten. Vi ändrar inte. Det här är den som ni ska använda hela tiden. Vi ändrar inte. Verkligheten inte kommer först. Det är bilden som kommer först. Alla fattar det? Så vi har bilden som är 2. Och vi har 30 som är verkligheten. Så vi har 1.15. Det är vår skala. Okej. Okay. Det betyder att varje centimeter på bilden, det är 15 centimeter i verkligheten. Okej. Okay. Ja, det är någonting med meter hela tiden. Varför det? Därför vi har nyss gått igenom att längden för enheten för längd är meter. Och vi kan sätta in prefix, men vi måste använda meter i slutet. Det kan vara centimeter, decimeter eller centimeter, millimeter, kilometer till exempel. Okej. Okay. Mer exempel. Jag har... Vi ser om vi kan... Mer exempel. Där är bilden. Okay. Nej. Det är också. Där är vår skala. Jag har gett skala. Ni ska leta efter hur lång är bilden. Hur lång är bilden om det är 2 centimeter i verkligheten. Skalan är 40.1. Okay. För att lösa sådana här, så ni måste ha fortfarande bilden, verkligheten. Och skriver ni skala 40.1 och sen den ni får, ni har 2 där. Och vad skulle stå här? Vad säger andra? Vad säger andra? Det är 80. Jättebra. Varför det blev 80? Precis. Därför det ettan där blev 2. Vad gjorde vi? Vi multiplicerade med 2. Okej. Okay. Och den här vi måste multiplicera också med 2. Så det blir 80. Det kan inte bara 20. Okej. Okay. Om ni gör den här med 20. Då är det en halv redan. Men vi kan inte ha halv som jag sa. Vi ska ha ett hela tiden. Exempel till.
Hur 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 står det i verkligheten? Så vi har hela tiden bild, verklighet, och vår skala är 1, 60, och vår bild är 2. 120, jättebra. Därför att det är gånger 2 där igen, det är gånger 2 igen där. Vill ni ha mer exempel? Okej. Nej, det beror på. Jag kommer med det exempel nu. Okej. Och vi pratar om centimeter här. Centimeter. Och sen jag säger att ni svarar i kilometer. Ni ska svara i kilometer istället. Okej. Så sträckan mellan till exempel den här längden vi ska leta efter. Den här är, hur vet jag att det här är i boken, de skriver inte om det verklighet eller bilden. Ni måste titta om den här. Är det här förstorad eller förminskad? Vi ska titta på det. Ja, precis. Om ett kommer först, då är det förminskad. Om ett kommer sist, då är det förstorad. Ni måste komma ihåg dessa. Okej? Så det här är förminskad. Så det här betyder den här är bilden, den här är verkligheten. Okej, så vi har bilden, verkligheten, det är ett. 50,000 centimeter vi pratar om. Nu har vi 1,5 där. Hur många centimeter i verkligheten? Vad händer nu? Nej. Eller? Bara kolla om vem som har skrivit här. Det är 75, va? Oj, det är många som är sjuka nu. Sjuttiofemtusen, va? Därför att en halv av 50,000 är 25,000. Så 50,000 plus 25,000 måste vara 75,000, men det skulle svara i kilometer. Det här är ju centimeter. 75,000 centimeter. Hur mycket är det i meter? Vi börjar först med meter. Vi dividerar det med 100. Så vi får 750 meter. Och vi skulle svara med kilometer. Vad ska vi göra nu?
viska dividera den här med 1000, så får vi 0,75 kilometer. Är det bättre nu? Okej. Vi ska titta. Jag kanske kan göra så här också, så att det inte bara är sådana här längd som ni ser. Där är 7,5 centimeter, eller? Mm. Det kan inte vara millimeter det här. Och skala är 10.1. Vi ska leta efter den här längden. Okej. Så vi har bild, vi har verklighet. Är det här förminskad eller förstorad? Sist. Precis. Så det är 10 och vi har 1 där. Och på verkligheten är det 7,5. Hur stor är det i på bilden? Ska vi multiplicera eller ska vi dividera? Aha. Nej, vi ska bara prata om hur lång är den här. Vi pratar inte att ändra, va? 75. Så den här är 75 millimeter. Okej? Om den säger att ni ska omvandla svaret i meter eller centimeter, det får ni göra. Men först, ni ska leta efter längden först. Utan att omvandla. Okej? Hur vet vi? Okej.